Mullvaden av Björn Rallare. Kapitel 1. De var halvvägs till skrotupplaget när skräcken kröp sig på. 3 sommarklädda ungar, 1 år eller 2 från tonåren, trampade snabbt på var sin cykel längs grusvägen, ivriga att komma fram. Svetten pärlade sig i pannor, rann längs tinningar och sved i ögon. Grus knastrade under däck, cykelkedjor surrade i värmen. Skrapade knän kämpade i uppförsbacke på max 3 växlar. 2 BMX, en röd och en blå och en Crescent med limpa och bockstyre. Med tofsar. Det var sommarens sommar. Sommaren de aldrig skulle glömma. Sommaren där allt hände, där barndomens skimmer fortfarande dröjde sig kvar. Glassen skulle aldrig bli lika god. Lovet skulle aldrig kännas lika långt. Star Wars-gubbar, ödlor från rymden åt möss. Gremlins fick mat efter midnatt. Det köptes karatelektioner ur Hobbex-kataloger och barn insåg att det inte bara var att wax on följt av wax off. Och hade de tur hyrdes en moviebox till helgen. Kvällen var ovanligt varm. Luften stod stilla, dammet låg kvar i munnen, inte ens fartvinden svalkade. Trion kom upp över ett krön och där, nere till vänster, låg målet för cykelturen. En smal remsa träd och buskar låg nedanför till höger. Bortanför den låg fotbollsplanen. Ett högt stängsel av tjock nätad metalltråd omgav skrotupplaget. Men inte tillräckligt högt tidigare på dagen när fotbollen seglat över. Stefans storebrorsas nya fotboll, som de fått låna mot att vara rädda om den. Stefan, som hade cykeln med limpa, sladdade till ett stopp på säkert avstånd från staketet. Ett moln av damm sköljde över dem när de 2 andra bromsade in. De andra 2 var Ida och Niklas. De hängde ihop i vått och torrt. Alltid. Ida var som en kille, tyckte både Stefan och Niklas. Hon spelade fotboll och var starkast. Sommaren efter ändrades allt. Då blev tjejer plötsligt intressanta på ett helt nytt vis. Konstigt. Nytt. Synd. Stefan tittade på de andra. De stod i rad i skymningsljuset. Bara lamporna från fotbollsplanen och en fladdrande gammal strålkastare inne på skrotgården stöttade den varma dagens sista flämtningar. Fan också, sa han och klev av cykeln. Var du tvungen att trycka till den så hårt? Ida släppte sin BMX. Förlåt. Hon torkade sitt halvlånga hår ur ansiktet täckt av damm. Alla 3 närmade sig försiktigt staketet, som säkert var 3 meter högt, men egentligen knappt 2. På andra sidan, kanske 20 meter in, låg fotbollen. Ytterligare 3 meter bakom fotbollen, en hundkoja. Skrotupplaget såg ut ungefär som man föreställde sig att Jan Löfs skrotnisse hade det. Men där skrotnisses genomsyras av en alltigenom gemytlig ton befann sig det här skrotupplaget i andra änden av repet. Ondskefullt. Olycksbådande. Många ord som började på O. Saker staplade på hög utan vare sig planering eller ordning. Åtminstone inte för dem. En labyrint av gångar mellan högar, väggar av allt från gamla kylskåp till radiatorer, spisar, badkar, korrugerad plåt som en gång var ett tak, rostiga rör och koppar som glimmade svagt i strålkastarljuset. Allt och lite till. De flesta i åldern runt 10 har en arg gubbe, tant eller ogin person någonstans som hatar barn. En granne som ser skum ut. Eller en, där har jag hört att där försvann en unge en gång och kom aldrig tillbaka. Vuxna, barns ord för tråkiga personer, brukade skratta åt det. De visste att ungarna inte var änglar. Och kastar man sten på bilar, kottar på cyklister eller snöbollar på fönster, så ja, då jävlar. För dem handlar det om okunskap. Rent av ovilja att ta till sig något alls. Eller att lyssna.
Men det är även bra att lära sig av egna erfarenheter. Ofta bättre. Det tar skruv. Resultatet? Stefans bländrökande mamma hade skickat iväg honom och hämta fotbollen själv. Annars kommer storbror att ha ihjäl dig, hade hon sagt, blåst ut rök under köksfläkten och fortsatt med maten. Skämtsamt, men ändå. Äckelgubben kommer att ha ihjäl mig först, mumlade Stefan och vände sig av mot de andra. Mot fonden av det upptonade skrotupplaget och dess belysning stod han som en silhuett som harklade sig. Ida, du får hämta bollen. Va? Ja! Hon skakade bestämt på huvudet. Absolut inte. Aldrig att jag går in till äckelgubben. Han hette inte så naturligtvis. Förutom för alla barn i området som fasade för att få en åthutning av honom. Ja, han var en gubbe. Och ja, han såg äcklig ut. Men förtjänar han att kallas äckelgubben? Absolut. Om man frågar alla barn i den lilla ort där slumpen gjort att de spenderar sin barndom i mitten av 80-talet. Det var ju du som sköt in bollen. Ida höll med innerst inne. Hon ville bara inte. Inte se äckelgubben. Inte jagas av äckelgubbens stora hemska hund. Inte dö där inne på skrotupplaget. Okej då, sa hon stursk och ryckte på axlarna. Du, fan modig alltså, peppade Niklas och klappade henne på axeln innan hon motvilligt gick bort mot en av stolparna i staketet. Det fanns en liten öppning där. Stefan följde med fram, tog tag i trådstaketet och drog det åt sidan. Det rasslade till. Shh! Ida stirrade argt upp på Stefan. Han log nervöst. Hon gjorde sig så platt hon kunde mot den mörka jorden, stack in armar och huvud och drog sig mödosamt in genom hålet. Kapitel 2. Tunneln var sval. Svalkan låg kvar, bodde där som att den aldrig rörde på sig. Den lindrade och jorden höll fast den. Gången sträckte sig under stora delar av skrotupplaget som om något stort och envist grävt sig fram. Inte snabbt, inte planerat. Nödvändigt. Små kammare med syften, förvaring, vila. Vatten droppade någonstans. Doften av jord och fukt låg tung. Tunneln liknade en gruvgång. På gränsen till hemtrevlig på ett väldigt primitivt sätt. Mer byggd för att överleva. Tunneln lystes upp av flimrande glödlampor ut med tak och väggar. Det surrade om dem där de hängde på tråd som normalt sett såg altaner, kräftskivor och julgranar. En torr gammal rygg under slitna snickarbyxor. Ingen tröja. Kroppen rörde sig rultigt fram genom gången. Rötter hängde ner från taket. Det tunna glesa håret på gässan dansade mot tunnelns tak och drog med sig spindelväv och dess fångst. Det frasade när gestalten rörde sig mellan olika kammare. Det dunkla ljuset förvrängde kroppen på samma sätt som ljudet fick tunnelns form. Samtidigt smörjdes de uttorkade armarna mekaniskt, vanemässigt med klövervaselin om vartannat. Dosan har lämnat avtryck i byxans bakficka som en snusdosa gör. Åratal vaselin. Slafsigt. Ett måste, inte ett beroende. Figuren låter ett väsande ljud av vällust slippa ut mellan de fnasiga läpparna. Leendet visar glesa gulnade tänder. Näsan stöttar ett par tjocka oputsade glasögon som gjorde flaskbottnar avundsjuka. Ögonen kisade, blinkade ofta och ögonfransar och ögonbryn var i det närmaste obefintliga. Vaselinet byts ut mot en solkig vattenflaska som töms i ett svep. Klunk efter klunk tills flaskan var tom. Hela världen höll andan där Ida sakta smög sig fram över gårdsplanen. Fotbollen låg där i dalen mellan upptonande skrot. Så lätt, bara att ta den. Hennes blick var stadigt fäst vid hundkojan. Fötterna kände av ojämnheter i marken, parerade hjulspår och bråte nästan begravt i jorden. Det enda hon hörde var sina egna hjärtslag i bröstet. Bruset i öronen. Ingen hade någonsin vågat sig in här. Hon hade sett honom vråla på andra ungar, känt lukten av honom i affären en gång i vintras. Men på sommaren sågs han aldrig till. Hon fann tröst i det.
Stefan och Niklas stod stelt kvar, spänningen nästan olidlig. Med beundran i blicken nickade de tillbaka åt Ida som vänt sig om för att försäkra sig om att de inte gett sig av. Nära nu. Bara ett par steg till. Äckelgubben hörde något. Han vände snabbt på huvudet och lyssnade intensivt. Ögonen smalnade. Ljudet ovanifrån var fel, för högt, för ljust. Allt där uppe var farligt. Han grymtade till och for iväg genom gångarna. Ida stod som fastfrusen. Genomsvett, men iskall av fasa. Hon hade råkat sparka till en metallbit som for iväg och träffade en tom bensindunk. Det rungade mellan skrotväggarna i den lugna sommarkvällen. Damm från metallbitens nedslag dalade sakta mot marken. Inifrån hundkojan hördes ett djupt, lågt gurglande. Något rörde sig där inne. Kapitel 3. Vrålet. Hundens gurglande käft. De kom i samma ögonblick som Ida la handen om bollen. Exakt vad äckelgubben vrålade registrerade hon inte. Inte heller hur hunden störtade ut ur sin koja. Hon hade redan vänt skräcken ryggen. Benen sprang inte så fort som hjärnan skrek åt dem. Fötterna fick inte grepp i den torra jorden. Trillade, kom på fötter igen. En mardröm fast på riktigt där man springer och springer men man kommer knappt framåt. Spring! Vrålade Stefan och Niklas i falsett från sin sida staketet. Snabbare! De stod lamslagna och såg på när Ida sprang för livet. Hunden satt av efter henne. Hundkedjan slog hårt och skramlade över skrotet. Tunga, snabba fotsteg bakom henne. Äckelgubben. Han hade redan fått tag i ett gammalt baseballträd. Det stod lutat mot den skeva nedgången till underjorden han startat upp ifrån. Nästan framme. Stefan hade i panik slängt sig ner på marken och försökte dra upp hålet i staketet. Niklas kastade blicken mellan Ida, hunden, äckelgubben, Stefan och cyklarna. Skynda då, gnällde han ängsligt. Det brände i Idas lungor, andetag i ultrarapid. En käft om hennes gymnastiksko. Precis innan kedjan satte stopp för hunden. Hon fortsatte utan skon, kastade sig mot hålet i stängslet. Ungjävlar! Den mörka rösten ekade över skrotgården, vidare ner på fotbollsplanen och skrämde bort ett litet gäng småungar som körde straffar. Ida landade hårt på magen. Med händerna utsträckta, med bollen framför sig, gled hon in i hålet i stängslet. Men där tog det stopp. Stefan stirrade henne rakt i ögonen. Hennes tröja fastnade. Nej! Innan en grov hand slöt sig om hennes fot.